Jag är nu i Lappland och fortsätter min forskning här. Det ser ut som om det skulle giva ganska rikt utbyte. Following a decision on Friday, May the 13th, 1921, the Swedish National Institute of Racial Biology was established and located in Uppsala. Era rena svenskarna är och rasbiologiskt bättre kvalitet. The director of the institute was Professor Herman Lundberg. Several expeditions were arranged to Sápmi to examine the Sami people and to prove scientifically their inferiority, justifying the discrimination and oppression against them. Uppkommen genom blandning mellan svenskar, finnar och lappar. Our elders, they never talked about it. They never told us about the shame, the abuse, forced to undress for an examination. No one explained why, but they saw how those who came looked at them as if they were less. Undersökt lappbarn. Lapparna är överallt här vänliga och tillmötesgående. Reser i afton till Boden och imorgon till Jokkmokk. Bor där på Gästgivargården. Reser sedan 10-12 dagar inom olika byar i socknen. Men återkommer då och då till Gästis i Jokkmokk. Post dit. Hälsa Anna, din herre.